Tjena! Välkomna till golflivet. Nu är det så här att det är ett riktigt jävla skitväder ute. Så då passar vi på att spela in vad är det i min bag jag har. Jättebra meningsuppbyggnad, men det struntar vi för det är inte vi är inga svensklärare. Nej, men så här är det. Det går inte göra så mycket roligt ute nu. Så då kör vi på en What's in my bag. Och då har jag ett drömparaply här som är inköpt på Lidl faktiskt. Tror det kostar 199 spänn. Och den har hängt med i 1,5 säsong nu. Dunderbra paraply, inte missnöjd på något sätt. Och det, jag lovar det, vi har spelat i vind. Sen tänker jag så här hörni. Börja med nu och tryck in det, prenumerera. Och klicka en like sen när ni har tittat klart. Och så checkar ni även i den här notisgrejen. Vi har ju fått en otrolig start kan jag börja med att säga på kanalen. Vi alla tre som jobbar med det är extremt chockade. Men otroligt glada och det ger en energi framåt. Det är så här att nu kanske vi kommer spela in ett par videos som är, ska vi kalla det lite stelare, lite tråkigare. Men ändå som vi ändå vill göra. Och då passar det ju bra eftersom det är mars och vädret är otroligt ostabilt. Vi har haft mer golf-content hittills än vad vi kunde tro när vi startade i mitten av januari. Ute och cyklar. Vi har otroligt mycket content planerat. Vi har nästan planerat hela sommaren, eller hur? Boys. Vi har vi har knappt några hål. Det blir inget sommarlov här inte. Nej, det blir inget sommarlov här. Och jag kan säga så här, det blir inget midsommarfirande för de här tre grabbarna som jobbar med golflivet. Så att, det är just där det blir ju. Det blir det, men det blir inte en vanlig svensk klassiker så att säga. Men där kommer ni få se någon vecka eller 2 eller 3 efter midsommar. Kanske till och med en månad efter midsommar, det beror på lite. Det kommer behöva klippas i alla fall. Så kan vi säga. Så är det. Så får vi se om det bara är jag eller om det är någon gäst med i videon då. Det spelar mindre roll. Men ja, ni får se. Med det sagt så kan jag säga att det kommer komma golf-content vart efter. Men nu går vi igenom vad jag har i bagen förutom ett paraply. Och lite hur jag tänker att jag ska uppgradera och förändra under säsongen. Vi kan börja med, jag har 2 drivers. Varav den ena har jag spelat med hela förra säsongen nästan. Från början av sommaren någon gång. Då har vi en äldre variant av Cobra. Jag tror den heter så mycket som Fly Z. Det är stiftskaft. Men jag är supernöjd med den. Jag tycker att den här håller mig i spel väldigt mycket. Och jag får även längden. Så den är både förlåtande och... Ja, jag slår den bra helt enkelt. I mina mått mätt, ska man ju tillägga. Så den kommer jag nog börja säsongen med. Jag har ju gjort en driver-fitting som ni vet. Ni kan kolla videon, den finns på kanalen. Den vet jag inte om jag kommer ha råd att köpa den här säsongen. Då de få pengarna man får över efter familj och så vidare kommer jag ju lägga på kanalen liksom. För det är inte gratis att driva en YouTube-kanal om man vill göra det bra. Det kan ju vara bra att veta liksom. Däremot min första driver efter den här nybörjardrivern jag köpte är jag jättenöjd med klubbhuvudet. Det är en TaylorMade M2 tror jag den heter, så enkelt. Köpte den på rea på Dormy. Är supernöjd förutom skaftet. Det är regular och det är jäkligt mjukt. Jag tycker jag slicear den här extremt mycket. Sen är det klart det inte bara beror på klubban. Men med tanke på att jag inte slicear den andra drivern lika mycket så borde det bero lite på skaft. Så jag funderar faktiskt på att byta ut skaftet. Ja, Robby Sjögren, jag kommer köra skiff i så fall. Vad du än tycker. Men vi får se, förhoppningsvis kan jag köpa Cobra Driver jag har testat ut. För den känns jättebra. Och jag har ju kört lite standard 10,5 grader liksom, loft. Har jag gjort. Och kommer nog göra, kanske till och med gå upp 1 grad. Som det varit på fittingen, men det kan ni se i videon. Sen har jag faktiskt lite hemmabygge. Jag hittade ett skaft på klubben. Någons klubb hade väl gått av. Så då har jag tejpat dit lite papper. Så kör jag lite speed träning hemma. Jag tycker det har hjälpt. Så det kommer jag fortsätta med. Tränat lite för lite på det här just nu. Men det blir mer vart efter. Då kan vi gå på, jag har 2 specialklubbar också. Det är inte många som har. För extremt knepiga lägen så har jag kortat av min järnkäxa och min hybrid. Så när jag hamnar vid träd eller lite, vad heter det?
gropar och grejer eller om det är tight så plockar jag upp de här i bergen och kör. Nej, det gör jag såklart inte. Saken är att det är min järnchex och min hybrid som sagt. De här gick av någon gång i mitten av juni på samma träd. Jag ska väl demonstrera hur det gick till. Det var ingen aggression från min sida utan ren dumhet och otur. Nej, men om vi har träd här så låg jag ju med bollen då jäkligt dåligt. Så jag kunde inte undvika att gå mot trädet i svingen. Så jag skulle bara göra en övningssving först med sexan. Den var väl ungefär så här lugn. Så. Och går emot trädet och den bara går av. Så då tänker jag att jag tar upp hybriden och ska köra att jag typ knackar då. Och stannar innan trädet. Och jag ska bara göra en övningssving för knackningen då. För att få hitta känslan. Precis samma sak händer med hybriden. Så jag har spelat nästan en hel säsong då utan järnchexa och hybrid. De här kommer lagas. Hybriden kommer jag nog köpa ny. Men järnchexan kommer lagas. Förhoppningsvis innan säsongstart eller i alla fall i maj där omkring. Så det ska bli kul att se hur spelet kan förbättras nu med en järnchexa och en hybrid då. Så är det. Och mina järnklubbor då, det är Cobra Red Speed. Jag är toknöjd. Inget att skylla på dem faktiskt. Greppet är dock utslitet, men det är inte så underligt när man typ har spelat en, kan det vara 350 runder med dem kanske. Så det är inte så konstigt, så jag kommer greppa om dem också. Så jag behåller de här i alla fall en säsong till i bagen om jag inte har möjlighet. Det finns ett par järnklubbor jag vill testa, men jag kommer inte nämna vilka det är för då kommer jag troligen vara själv i Finspång med dem i alla fall. Och det vore lite kul. Som jag är nyfiken på. Men Red Speeden behåller jag i alla fall. Det är inte klubborna det är fel på när det går fel där, utan det är mig. Så enkelt är det. Sen har vi min putter som jag älskar. Odyssey Tank tror jag den heter. Den är tung. Tank Cruiser heter den nog. Den är tung och jag har satt på lite extra vikter, vilket jag gillar. Den här sviker mig nästan aldrig. Jag älskar att putta, så det är skitkul. Kommer nog också se om jag ska byta ut greppet då. Men det kommer inte prioriteras för det funkar, men skulle ha det lite kladdigare då. Men den här kommer leva kvar länge. Om jag inte köper en bättre begagnad exakt likadan vart efter. Och de inte görs i samma stuk längre. Jag har inte kollat det ännu. Men den här är dunderfavorit. Men kanske den klubban som är största favoriten i bagen är min träfemma. Som jag fick tips om av faktiskt Robby Sjögren. Där gav han ett bra tips. Att han sa att du borde ha en träfemma. Jag tror jag passar dig. Och den här är helt underbar. Alltså både som till längre inspel och sen även transportslag. Och långa portréer i motvind och så vidare. Här finns inte heller något att skylla på klubban, utan det är jag som gör det tokigt i så fall. Den här älskar jag. Också köpt begagnad. Väldigt bra skick när jag köpte den för 1000-lapp. Väldigt bra grepp som sagt. Ja, supernöjd. Jag behöver inte göra mer avancerat än så tänker jag. Wedgarna då har jag favoritwedgen är nog ändå 60 grader. Den Callaway högtandad. Den börjar bli sjukt sliten, men den används ju också jäkligt mycket. Så 60 graders konceptet om man säger, det kommer jag definitivt ha kvar. Den här har 12 i bounce, jag skulle nog vilja gå ner till 10 i bounce i alla fall. Annars är jag supernöjd med den, används flitigt då man inte är så jäkla bra så man hamnar i kluriga lägen liksom. Men närspelet är lite av en liten favoritdel inom golfen för mig. Så där lägger jag mycket energi och träning. Så har jag Cobra, jag tror den heter Sharkbite. Köpte jag väl för 1,5-2 säsonger sedan. Också sjukt slitna. Just nu har jag 52 och 56 grader på dem. Jag är jättenöjd med själva klubban och allt. Det är inget med det, men jag funderar på om jag ska gå ner till 50 och 54 grader. Och ändå har det här greppet mellan 54 och 60. För jag tänker att man kan öppna upp 54 grader lite om man vill vara mellan 60 och 54. Och så funderar jag på om jag ska bocka om min pitch kanske någon grad.
För att få lite mer space mellan 50 grader och pitchen i så fall. Men vi får se om det blir den uppgraderingen. Sen kommer jag nog köpa en trätrea också. Jag hade en trätrea men den ligger i vattnet på hål 1. Röda slingan. Finspångs GK. Absolut ingen aggressionsgrej eller något, men greppet var slut. Det var en gammal klubba jag fick med när jag köpte putten faktiskt. Fick med på köpet. Jag och Johan var ute och jag bara kände enough is enough. Så jag gick där och la den där. Jag var lite arg, men inte jättearg. Johan undrade vad fan jag gjorde, men ja, den hör hemma där. Det är ingen annan som ska fördärvas av den klubban, för den slutade fungera. Eller så slutar min swing att fungera, men det var inte hit. Så en trätrea ska väl in i bagen också, har jag väl tänkt. Så vi får se, men annars är jag jävligt nöjd. Det ska i alla fall bli betydligt roligare den här säsongen och sen spela med ett helt set. Om man vill vara med och stötta oss så finns det flera olika möjligheter. Om det är företagare eller har en position där du har befogenheten över sponsring, så tveka inte att höra av er till oss. Ni kommer givetvis få synas på kanalen på ett eller annat sätt beroende på vad man sponsrar och sociala medier. Vi är i behov av allt. Allt från en ny dator till minneskort till stativ. Ja, allt. Så enkelt är det. Och vi har 3 sponsorer nu tror jag som har hjälpt oss. Som vi kommer tacka på olika sätt framöver. Ena grejen är lite hemlig, så det vill vi inte gå ut med riktigt ännu. Utan det kommer ni få se på kanalen. En riktigt rolig grej tycker vi. Och är stolta över att kunna visa upp. Går även hjälpa till som privatperson om man gillar det vi gör, så kan man swisha en 100 eller en 5. Vad som helst. Det finns info i beskrivningen med nummer och allt. Ja, alltså vi står inte och faller utan hjälp, men ni kommer verkligen skynda på processen och utveckla kanalen om ni vill hjälpa oss på vägen liksom. Men inget tvång, det är bara otroligt kul att ni likar och prenumererar och allt. Det är det som är det huvudsaken. Och att ni tittar, det är skitroligt. Och vi är otroligt motiverade som sagt. Det är riktigt roligt, även om det läggs ner mycket tid på det här så är det skitkul. Ha det så bra med er, vi hörs, hej!